Where are we? Somewhere in France. Somewhere in France. And everyone else is up. It's just we are the losers, Balter. Yeah. Det är ett riktigt jäkla kokbryn så att säga. Det är Magic Air. Och måste bruket här ute nu i 45 minuter. Alltså bara ute här i dalen.